lägga budrösten i alla fall på lådan. Ja. Bra. Jag skulle inte fixa på så här för att du behöver ångra sig bara själv. Och så kommer du få ett nytt kuvert här utan att om du kan gå in där. Hej, välkommen. Då är det klart att gå den tillbaka i din form. Eller så. Kan ändra nu. Ja, det kan.